Som vi redan har konstaterat så kommer ju moderna systemkameror i många olika format. En av de allra minsta det är en kamera från Olympus med det något tungvrickande namnet OMD EM10 Mark III. Som du kanske misstänker så är det just den kameran som vi ska ta och titta lite närmare på i dagens avsnitt utav Teknik med Devenson. Och vi ska upptäcka om en liten kamera kan utveckla ett stort fotointresse. Olympus har tillsammans med framförallt Panasonic Lumix varit ganska drivande inom det så kallade Micro 4.3-formatet. Det här är ett kamerasystem som har en relativt liten kamerasensor vilket i gengäld då även ger möjlighet till relativt små objektiv. Den lilla kamerasensorn den ger ju självklart även möjligheten att tillverka ganska små kamerahus vilket gör att du får möjligheten att få ett ganska kompakt och portabelt system att bära omkring på. Just storleken på den här modellen det är ju marginellt större än vad många kompaktkameror erbjuder. Vilket ger dig möjligheten att med ganska låg tröskel få en kamera som du fortfarande kan byta objektiv på men som inte påfrestar varken på vikt eller storlek när du vill ta den med ut. Åtminstone så här i vintertid så är ju det här faktiskt en kamera som går ner i ganska många jackfickor rent av Vilket ger dig stora möjligheter att faktiskt ja, få med dig kameran vart du än går. Inuti kamerahuset så hittar vi en 16,1 megapixels sensor i 4.3-formatet. Det vill säga lite högre bild i förhållande till bredden jämfört med vad många andra kameror erbjuder. Den här sensorn den är dessutom stabiliserad i kameran direkt så att du behöver inte lägga energi på att hitta objektiv med inbyggd bildstabilisering för att kunna fotografera i sämre ljusförhållanden. Autofokusystemet är av kontrastdetekterande typ och har 121 punkter. Dessa punkter kan du välja antingen var för sig, som i grupp, eller sprida ut dem över nästan hela sensorn. Allt beror ju på egen preferens och vad du är ute efter att fotografera helt enkelt. Självklart så kan du spela in video och du kan göra det upp till 4K-format med 30 bilder per sekund. Väljer du att gå ner på Full HD-formatet så får du istället möjlighet att spela in upp till 60 bilder per sekund. Och du kan även spela in slow motion-video i upp till 120 bilder per sekund, men då endast i 720p-formatet. För dig som är nybörjare så finns det gott om olika scenalternativ samt inbyggda mer artistiska filter som du kan välja att lägga på redan när du fotograferar för att få en så färdig bild som möjligt. När du är extra nöjd med en bild ja, du kan du direkt från kameran föra över dina bilder via Wi-Fi till din mobiltelefon. Det här fungerar övervägande riktigt smidigt när man väl har parat ihop kamera och telefon. Och, eh, tyvärr så är det ju bara den här begränsningen då att du inte kan föra över RAW-filer utan måste ha jpeg konverterat dem innan du kan föra över dem till din telefon. Det här är ju dock någonting som gäller för i stort sett alla kameramodeller som jag känner till just nu på marknaden. När det kommer till fysiska anslutningar så hittar vi på kamerans högra sida en Micro-USB-port och en Micro-HDMI-port för att kunna koppla kameran direkt till din TV exempelvis. Tyvärr så saknas det då en mikrofoningång vilket gör att du inte kan koppla in en extern mikrofon i din kamera för videofilmande exempelvis. Minneskort, ja det är klassiska SD-kort och den platsen sitter in till batteriet och nås via en lucka på undersidan av kameran. Det gör det lite opraktiskt om du har ett stativ fot eller ett fäste monterat till på kameran. Det kan vara lite svårt att komma åt den här luckan av och till då. Batteriet, ja det är på strax under 1200 mAh och ska enligt officiella specifikationer klara av någonstans mellan 300 och 350 exponeringar beroende då på förutsättningar. Jag har inte riktigt haft någon anledning att Misstro den här uppgiften, den har skött sig förhållandevis väl för vad jag förväntar mig utav en spegellös kamera så här 2019 som det faktiskt är nu. Men hur har då Olympus om -E m 10 Mark 3 varit att faktiskt använda i praktiken? jag det går inte att förneka att kamerans mycket smidiga storlek gör att det har varit lätt att faktiskt ta den med ut på även små korta promenader. I kombination med det medföljande 14-42 mm objektivet som är marginellt större än vad många objektiv lockar så blir det här en mycket smidig liten kamera att bära med sig i ur och skur. Trots att jag personligen har relativt små händer så har det dock varit lite svårt att hitta ett skönt grepp på den här kameran. Den är nästan lite för liten och det gör det svårt att hitta något skönt sätt att hålla den i när man bara bär omkring på den. Det här är lite beroende även på vilket objektiv man har kopplat till och vad man använder. Störst problem har ju varit med det här lilla 14-42 mm objektivet som sitter med här och följer med i paketet som jag har fått låna. När jag har kopplat det tillsammans med mitt eget Panasonic Lumix 15 mm objektiv som är lite större i objektivhuset så har det varit lättare att få ett bra grepp. Så det här varierar ju då lite grann beroende på vad för någonting du kopplar samman kameran med. Jag upplever även att det är lite många knappar i förhållande till kamerahusets storlek. Och Det blir liksom lite svårt att hitta ett bra ställe att lägga fingrarna på när man bär runt på kameran och när man tar upp den. Det är ganska lätt att av misstag komma åt knappar som man inte har tänkt sig. Exempelvis den snabbmenyknapp som sitter på kamerans vänstra översida intill av och påknappen. Just av och påknappen hade jag personligen hellre sett någonstans här på höger sida i kombination med något av de andra vreden. För att det ska vara lättare att hantera kameran med endast en hand. Just det är väl kanske inte någon stor grej, men det är någonting som jag personligen tycker är ganska viktigt och som jag exempelvis uppskattade väldigt mycket i mitt test av Nikon D3500. När man väl har satt sig in i hur kameran är uppbyggd och hur menysystemet är uppbyggt så är det dock en väldigt behaglig upplevelse att använda sig utav den. Det går lätt att hitta bland menyerna och det finns en bakomliggande logik i menysystemet när man har den inställd på engelska som systemspråk. Just snabbmenyknappen som sitter här uppe på vänster överkant den gör det även lätt att komma åt de allra viktigaste inställningarna i ett snabbt och smidigt skick redan direkt när du fotograferar. Snabbmenyn gör ju sig även extra väl tillsammans med touchskärmen som gör att du lätt kan göra små snabba justeringar utan att behöva leta dig djupt in i menysystemet. Touchskärmen ger dig även möjlighet att genom att peka på skärmen kunna bestämma fokuspunkter eller för all del, om du hellre vill det, kunna klicka på skärmen för att fotografera, fokusera och fotografera direkt på den punkten du har klickat på. Det här är väldigt smidigt i vissa lägen, exempelvis vid makrofotografering. Och, eh, det här är faktiskt något som jag tycker att fler kameror överlag borde ta till sig, även bland de mer större och professionella kamerasystemen. En av fördelarna med det här Micro 4.3 systemet är ju då som sagt möjligheten att göra väldigt kompetenta men ändå små objektiv. Som exempelvis då det här Panasonic Lumix 15 mm objektivet som jag äger sedan tidigare. Det är ett högst kompetent litet objektiv som motsvarar ungefär 35 mm i småbildsformatet. Men utan att egentligen vara större än min handflata. Just det här gör det ju möjligt att göra en ganska stort utbud av små, smidiga och prisvärda objektiv. Som gör att du får möjlighet att bygga upp ett ganska bra system utan att behöva råna banken på köpet. Jag har ju använt den här kameran med såväl det medföljande 14-42 mm objektivet som ett par olika proffsobjektiv från Olympus. Samt en del utav mina sedan tidigare ägda Panasonic Lumix objektiv som jag använder till min GH4 som jag filmar det här med. Allting har givetvis fungerat alldeles utmärkt och det krävs relativt lite för att hoppa upp ett snäpp i bildkvalitet och upplevelse när du är redo att gå vidare från 14 till 42 mm-objektivet. När det kommer till rena bildresultat så åtminstone är åtminstone jag väldigt nöjd med vad Olympus m 10 Mark III levererar. Jag är framförallt väldigt imponerad utav det dynamiska omfång som finns i RAW-filerna. Det går väldigt lätt att reparera och rädda upp såväl under som överexponerade bilder. Och jag är väldigt imponerad över möjligheten att framförallt rädda överexponerade delar utav en bild. Som exempelvis en väldigt ljus himmel. Det krävs endast några knapptryck in i Adobe Lightroom för att få tillbaka mer information ur en bild än vad jag faktiskt trodde var möjligt ur en sån här liten kamerasensor. Videoinspelningen den levererar fullt godkända resultat, men för min del så kommer det här inte bli någon ja, särskilt användbar videokamera då den som sagt saknar extern mikrofoningång. Det gör ju då inte möjligt att koppla in någon extern mikrofon och därmed är man ju fast med vad kamerans egna mikrofoner levererar och det räcker inte särskilt långt när man väl börjar bli lite mer seriös med sitt videoskapande. Jag har ju haft förmånen att kunna använda den här lilla kameran nu över jul och nyårssäsongen med allt vad det innebär i familjemiddagar och liknande. Och det har varit ändå klart godkända resultat under ganska dåliga förutsättningar rent ljus ljusmässigt. Men vem är då Olympus OMD E-M10 Mark III tänkt för? Jag skulle vilja säga att det här är ett utmärkt alternativ för dig som söker. En familjekamera. Någonting smidigt och portabelt att ta med dig på familjesammankomster, fester, resor, utflykter. Ja, allt sådant i stort sett. Det här är ju redan i grund och botten ett väldigt litet och kompakt system som gör det lätt att bära med sig och som gör det möjligt att komplettera med ytterligare objektiv, ljusstarkare objektiv utan att för den delen behöva råna banken eller bygga en helt ny garderob för att förvara alla fotoprylarna i. Vill man så finns det givetvis mycket professionella och högkvalitativa proffsobjektiv att köpa till. Men jag kan säga att det ser lite märkligt ut när man kopplar på exempelvis Olympus 25 mm största bländare 1.2 på det här lilla kamerahuset. Resultaten blir ju självklart absolut fantastiska. Men de objektiven är väl kanske tänkta till lite mer större och ja, professionella kamerahus så att säga. Just det paket som jag har testat då med Olympus OMD EM Mark 10 Mark 3 med 14-42 mm objektivet med bländare 3.5-5.6 Det kostar rekommenderat pris 6 990 kronor. Självklart går det att hitta till ett lägre pris av och till beroende på vad erbjudarna ger för stunden. För det priset så är det ändå ett väldigt kompetent och bra system som med låg storlek och vikt gör det möjligt för dig att ta med dig kameran vart du än går. Som alltid när det kommer till kameror så rekommenderar jag ändå att du tar tillfället i akt och besöka en elektroniklada eller ännu bättre en dedikerad fotobutik för att faktiskt kunna klämma och känna på kamerahuset på egen hand. Den lilla storleken kan ju vara antingen en ren gudagåva eller ett ganska stort bekymmer beroende på hur du personligen är byggd och vad du föredrar. Oavsett vilket så har det varit en mycket trevlig tid tillsammans med den här lilla kameran och jag kan varmt rekommendera att du kikar närmare på den om du är på jakt efter en kompakt systemkamera för ja, familjekamera helt enkelt. Jag hoppas det här varit intressant, informativt och lärorikt. Tack för att du har tittat och på återseende!